Tackar! Hej! Som sagt, enligt programmet skulle det ha varit en feedback-session här nu. Så är det den ni vill titta på egentligen, så finns den inspelad, så kan man titta på den efteråt. Jag heter Mattias Karlsson och jobbar som agil coach på King. Och man kan säga att egentligen så har jag ju inga svar, utan jag kan bara berätta om de erfarenheterna vi har haft på King och i Candy Crush där jag jobbar just nu. Så, det blir en lite kort story. 5 år av utveckling av en av världens mest populära och framgångsrika spel på 10 minuter. Det kommer jag naturligtvis inte gå, så jag får ta och snabba upp lite. Från början var det bara ett team som körde och utvecklade spelet såklart. Och då fanns det ganska enkelt en vanlig backlog, förmodligen i producenten eller produktägaren som ni kanske mer känner till det som hade en backlog i Excel på sin dator. Det finns lite olika varianter över det. De första 2-3 åren, det kunde ha varit ett Google Drive, och under en viss period så körde man det här i Jira med all man ville ha, med alla features. Man kan säga att lite av de sakerna som var gemensamt för den här delen, det var att prioriteringarna och diskussionerna om vad som skulle hända i spelet skedde i ett stängt rum. Så det var producenter eller produktägare tillsammans med valda personer som satte sig ner, slog sina kloka huvuden ihop och funderade på vad det nästa feature för spelet. Och sen så fick team eller teamen implementera det. Så jag startade någonstans i Candy 2015. Och en av de första experimenten vi försökte göra här, det var att flytta ut det här. Så att vi försökte visualisera det så att alla kunde se det ute i korridoren istället. Det är fortfarande samma sak egentligen. En vanlig traditionell Scrum backlog prioriterad av produktägare. Men istället för att vara ett system nu så är det med post-it-lappar på en tavla. Det här utvecklades lite till någonting annat. En mer kontext med värde och komplexitet. Tanken med det var egentligen att man skulle kunna ha bättre diskussioner här. Och teamrepresentanter och teamen skulle implementera bästa bang for the buck. Så här såg tavlan ut i verkligheten. Och tanken är ju då att teamen ska välja vad man kan implementera lite mer än att de blir tilldelade i det här området. Så att antingen mycket värde, lite komplexitet eller mera mindre värden, men liten komplexitet så det går fort att utveckla det. Men när vi växte ännu fler, då blev det lite så här som Staffan pratade om i sin presentation på morgonen. Väldigt mycket saker pratades om av det som inte skulle göra. Många produktägare och det var svårt att komma överens. Så producenterna blev lite mer disconnectade från teamen. Teamen kände lägre ägarskap av där de skulle bygga. Och prioriteringen av features skedde med lite begränsat perspektiv. Då ringde det en liten klocka. Och då tänkte vi, det kanske är dags för ett nytt experiment. Så då satte vi på oss våran lilla tänkarmössa och funderade lite en stund. Vad kan vi göra istället? Och vi läste och googlade lite och kom fram till att det här med missions, eller uppdrag kanske man skulle kalla på svenska, var det som vi ville prova härnäst då. Det här gjorde vi för att vi ville decentralisera våra beslut lite. Teamen skulle kunna få mer att säga till om. Och så skulle vi kunna göra så att vi kunde skala ännu flera. Så att i det här tankeexperimentet då, eller vi ville gå från ungefär 60 till 90 personer. Och eftersom det redan nu inte funkade så bra så behövde vi göra någonting. Så det här är då våran definition som vi använder just nu på missions. So mission is a set to make a change in the current state of the product and relates to either a problem or an opportunity that we believe is worth investing time into. Och så består det då av en hypotes, eller en vision och en hypotes och lite mätvärden. Ser ut så här. Det här är liksom, man behöver egentligen inte ha alla, men det här är en del av de attributen vi vill ha när vi beskriver ett mission. En vision, en hypotes, någonting som går att mäta. Och sen hur länge vi vill investera i det här. Onboarding till exempel.
Det vill vi investera i 6 veckor för att se ifall att vi kan göra någon slags förändring. När vi började jobba med det här så såg vi ganska snart förbättringar. Producenterna eller produktägarna, för vi är en hel grupp av produktägare som jobbar med spelet. De började jobba bättre tillsammans. De fick en bättre diskussion kring den abstraktionsnivå som passade för dem. De fick ett gemensamt språk som pratade inte förbi varandra lika mycket längre. Och så fick de också en bättre strategisk överblick över vad som faktiskt pågick i de här 10 teamen. Här ser man ett exempel lite på hur de samarbetar. En gång i kvartalet som minst så gör vi ett produkt- eller portfolioplaneringsmöte när vi tittar på vilka missioner ska vi köra nästa kvartal. Det kan egentligen ske när som helst, men det sker minst en gång per kvartal explicit. Visualiseringen centralt blev också bättre för oss. Tidigare var det så att den här value complexity tavlan den ändrade sig hela tiden och hade lite kontext för att vem som helst skulle kunna förstå den. Och man får också en bättre strategisk överblick på vad vi faktiskt jobbar med också. Så här ser det ut på idag på ett helt vanligt morgonstup med ett antal producenter, ett antal agila teamcoacher och några valfria teammedlemmar eller personer som är intresserade av att höra vad som pågår just nu. En annan visualisering är det här. Utan att gå in för mycket på detaljer så är det så att varje färg här beskriver ett område som vi strategiskt vill lägga tid på. Och då kan man ju se att fördelningen mellan orange, blått och grön strategi ser ganska bra ut över de här teamen. Och kolumnerna är då månader. Dåliga färger. De här två ska vara gula och det är annat. Sånt som vi faktiskt har sagt, inte väldigt strategiskt har sagt att vi vill jobba med. Efter 6 månader så kan vi se ganska stora förändringar faktiskt. Våran output trendar tydligt uppåt. Vi får mer saker gjorda. Ägarskapet hos teamen har också ökat. De är mer engagerade i det de bygger. Teamen har också en mycket bättre möjlighet att se liksom the bigger picture. Vad pågår i hela spelet egentligen? Vad gör andra team? Vad gör vi med produkten? Och vad beror det här på då? Jag tänker att det handlar ganska mycket om det här. Förut så kände man sig som en feature implementer. Vi får grejer som rillar ner till oss som vi bygger. Nu är vi mycket, mycket mer involverade så vi får ett problem eller en möjlighet som vi försöker jobba med. Så att teamen tillsammans med en producent får liksom problembilden och skapar egna lösningar kring det här istället så att man söker det. Är allt bra nu då? Det kan man ju inte säga. Det finns fortfarande väldigt mycket saker som vi inte har fått kläm på. En av de sakerna är ju hur skapas egentligen missions? Hur ska de beskrivas? Hur prioriteras de? Hur ska vi välja mellan dem? Och det finns ju alla varianter på det. Hur ska vi en annan sak som vi ser också, när teamen känner mer och mer ägandeskap och mer engagemang kring det de bygger just nu så blir det också en risk för att det blir lite mera silos mellan teamen. Det blir lite vi och dem inom Candy. Det vet vi, det försöker vi också jobba med. Det finns någon risk för det i alla fall. Och hur får vi teamen mer involverade? Verktygen börjar kunna komma på plats, men hur gör vi så att de är med tidigare i processen också än vad de är idag? Det var allt jag hade att säga för idag. Tack för mig. 30 sekunder till ordet.